Dude. Ja, jag är dum. Men fan vad sög var det där sög. Nu ska jag sluta på Armin, jag ska inte spela mer Armin idag alltså. Fan vad pin. Jävla pin. Det där var pin som fan. Men vad gjorde ni? Åh, oh, han hade den nästa. Starta helgen. Varför sköt han den sig för? Jag vet inte. Vart var Karlen då? Han hade inte sagt någonting, han kunde bara skjuta. Där ser han. Vart då bara? Johan aldrig skriker på Per eller Karl. Men han skriker inte på oss. Hurra! Alltså, ja, fick min M-karten alltså. Uppe vid helikheten på andra berget. Han står jätteöppet alltså, du har den. Jävlar, jag tar skott här alltså. Alltså nej, vad efterblivet det här var. Ja jävlar, dog allihopa eller? Alltså skjut han på andra berget för helvete. Jag når inte dit alltså. Var det bara jag och Larry som dog eller? Jag dog också. Nej. Han pinnar 7, ja. Alltså varför inte... Vart fan var han då? Nej, ingen aning. Haha. Jag ripp min M-karton. Det var ingen bra idé. Men du skulle inte skriva ut det där. Jo. Kommer folk dit och loota? Han är på andra sidan berget, alltså du har han. Han ligger ner. Eller han ligger ner vid den där lilla muren. Nej, jag kan fan inte ta honom. Men alltså vad fan? Jag förstår inte... Det var fett konstig situation. Alltså vad fan hände? Jag förstår inte varför han började skjuta. Han får inte göra det. Men han skrek ju på Karl sen. Ja, och ja. Han får inte döda oss för det. Han skrek inte, alltså han skrek inte... Han skrek inte på någon av er. Ska jag respawna eller? Ja. Hora, det där var efterblivet alltså. Det är inte det där det jag var. Han snopp alltså. Va? Nej men de här, alltså... Jag har skött med, de fuskar ju rätt. Jag har skött med ett skott i huvudet. Nej, de fuskar inte. Men det är fortfarande RDM när de är på er. De har inte kos på oss bara för att han rånar den.